Sen Michel. Kamara. Zetterberg. Slår en indianare rätt in i mitten. Och Kekpoveta är offside. Annars hade det Ellison. Kojic. Som avbryter över stora ytor i Falkenberg, nummer 12. Gångerna kommer just Raskai. Hittar han upp mot Kamara. Mycket folk in i straffområdet här. Stora pjäser i form av Wellison. Och tack på veta med Nappespö. Tar sig in centralt. Touré. Sänglund. Kamara. Fridig. Ja. Superrättan känns jämnare på väldigt länge. Och det är ju trots allt. Så är det faktiskt bara mittbacksparet i AFC som var med och som fanns i klubben när Allsvenskan spelades. Flertalet nyförvärv. Gustav Jarl och Michel Termanini som finns kvar i klubben från förra året. Anbud från Allsvenskan, men vill inte vänta in på slutet in nära transferfönstret, utan känner att han vill ha trygghet och veta ganska tidigt vart han skulle spela när det är Sky. Så det blev AFC. Ser vi nummer 8 Kamara, fast på andra kanten. Befunnit sig ute till höger. Står det Nick Falkenberg. Han gör det bra. Nemani. Här kommer Anneli Sky. Det är många guldklädda i backlinjen. Kamara, Hodzic fyller på utanför. Här kommer Kamara med skottet, men det är inga som helst problem. Upp till Raskai. Kamara. Wellison får den på lite turligt sätt. Via Falkenberg spelare. Kamara. Kort i rocken. I den nickar vacker brytning. Oj, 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 oj. Fotbollsgodis hörni. Spelas igenom då här. Wellison. Latte Touré. Kamara tar emot den på bröstet. Den är, anses vara ute. Jag ser den situationen. Lite överraskande kan jag tycka. Kommer Kamara dock. Har med sig Akpoveta på bortre. Kamara går på skottet. Får upp bollen på armen. Tyckte Falkenbergs spelare. Ingar ut dem. Falkenbergs spelarna. Sjunker lågt med sitt mittfält i defensiv. Siska Rinse för undan den. Framför fötterna på Söderström. En spark. Kamara. Har Hodzic. AFC:s tur att få den att studsa med sig. Kamara. Framförallt och centrala mittfält känns spännande. Falkenberg spelar mycket med sin högerkant. Det är inte att vänsterkanten. Det är kanske där man ska börja titta. Få igång Östlind. Kristoffer Karlsson. Aktiv i den första halvleken. Fram med sin frispark när han brukar ställa sig upp igen. Samma stötning med Osman i Kamara. Klinjen har sett väldigt stabil ut i AFC. Det är snabbt inkast från Falkenberg. Kristoffer Karlsson med bollen här. Vad kan han göra? Han blir av med den kallan. När Osman Kamara sätter fart här nu. Instock upp av Falkenberg spelar med vinner tillbaka bollen skickligt. Han ska kunna göra ännu fler här i Falkenberg. Kommer Kamara. Går på skottet. Sven behövde under underhållningssynvinkel. Det har möjliggjorts via samarbetet med AFC. Vi har tränat med AFC många av de här nyförvärven redan förra året. Men Anovic, tränaren i AFC Eskilstuna, värvade från Elfsborg för att vara sportchef. Och sådan. Kamara. Man trycker till med foten också precis innan Namani ska sätta lite returen också. Möjligt att det påverkade utgången. Här kommer Hodzic igen. K
Kouyaté. Letar ut i Kamara, hittar även honom. Han är städar Kjell. Och toppar nu är Namani och Akpoveta som ligger på rulle. Nej till Alexander Michel. Kamara skickar in bollen. Dålig leverans från Osman. Tagit någon seger i Allsvenskan. Om man nu vill tillbaka, då måste segrarna börja komma snart. Det är Kamara med Kouakou. Nej, det gör de inte. De kastar inte tillbaka bollen här. Kamara. Ska han in. Michel Termanini.